1500 kronor hade kunnat rädda livet på 20 personer. Men ett missförstånd ledde till det som aldrig någonsin får ske. Den här hemska branden på Borås stadshotell år 1978 försatte hela staden i sorg. Var det på grund av alkohol kanske? Eller droger? Vems var felet? Elden, den har alltid fascinerat mig. Men samtidigt så har jag hatat den. Fram tills för några år sedan kunde jag knappt ens hålla en brinnande tändsticka. Och visst, du kanske tycker det är löjligt, men brandrisk bör tas på fullaste allvar. Och vi kommer göra det enkelt. Vi kommer dela upp dagens video i 7 lagom stora sektioner. Så att du lätt kan smälta den hemska historien. Eftersom målet, det är inte bara att vi lär oss vad som har hänt. Utan viktigast av allt, varför det har hänt. Kommer du ihåg när du tog studenten? Hela världen var din att erövra. En öppen dörr. Nu var det dags för fester och alkohol och köra bil. Inte samtidigt dock. Men glädjen när du var klar med skolan, alla läxorna, alltihop sånt där. Nu var det dags för bal, äntligen. Och samma glädje kände eleverna på Sven Erikssonskolan när de välde in på Stadshotellet i Borås den 9 juni 1978. De hade bokat hela våningen och det var dags för fest. Men ingen av dem hade någon aning om vad som skulle hända bara några timmar efter midnatt. Där nere låg Borås stadshotell, även kallas Stadt i folkmun. De håller på med lite vägarbete här nere så jag filmar inte så mycket mer just nu. De bilder jag hittat är från 1910. För hotellets vackra salar revs på grund av olyckan. Vet du vad? Vi kanske borde gå över layouten på stället också. Vilket leder oss in i del 2. Hotellets fasader vetter mot 3 gator. Yxhammargatan, Österlånggatan och Brännerigatan. Huvudentrén däremot den låg mot Österlånggatan. På bottenplan låg entrén samt den för kvällen stängda tavernan Kings Club och ett utrymme med ett roulettebord. Vilket vi kommer tillbaka till lite senare i videon. På våning 1 däremot, där festen ägde rum, låg baren Monte Carlo och en restaurang med ett dansgolv. Där fanns en scen också där en DJ spelade för studenterna som hade hyrt lokalen för natten. Således var det ganska tomt på hotellets övriga 3 plan. Nej, det var inte helt sant. De hade 8 nattgäster som var inne på sina rum också. Men innan vi fortsätter till branden så finns det en till fråga jag ställde mig. Hur fungerar branddörrar egentligen? I del 3 kommer vi gå igenom just det. Och till min hjälp så har jag min trusty whiteboard igen. De 2 första stegen här, de tror jag knappt att jag behöver förklara för dig. Eftersom först och främst det börjar brinna. Rökdetektorn, den upptäcker, men hallå, här är det lite rök. Grejen med de här rökdetektorerna är att de bara får vara 1,5 meter ifrån branddörrarna. Detta för att de snabbt ska kunna skicka en signal som säger till branddörren: men hallå du, stäng dig för helskotta. Okej, så nu när du vet hur det borde gå till, då tar vi och slår en kik på planritningen igen. Du ser alla dessa dörrar med markeringen B30. Meningen med dem är att de ska stänga sig automatiskt vid brand och lyckas hålla bukt på elden i upp till 30 minuter. Men av någon anledning var det inte fallet just den här natten. Brandkatastrof på Stadshotellet i Borås i natt. Minst 20 människor har dödats och över 50 har skadats, flera allvarligt. Det här är den värsta brandkatastrofen som inträffat i Sverige. Kvällen, den startade bra. DJ, dans, festande. Och som jag nämnde tidigare var Kings Club på bottenvåningen stängd. Av den anledningen var det väldigt konstigt att dörren till roulettrummet stod öppen. 5 minuter innan stängning, 02.25, lämnar vakterna foajén och går upp en våning för att hjälpa till att skjutsa ut folk. I samma veva började dock brinna under roulettebordet på bottenvåningen. Klockan 02.26 upptäcker en man i foajén röken som bara bolmar utifrån roulettrummet. Varför hade inte dörrarna stängts här ännu? Mannen, han försöker släcka elden men lyckas inte. Istället blir han tvungen att slå sönder fönstret och hoppa ut genom det. Detta får ju till påföljd att den glupska elden slukar all syre och växer sig ännu starkare och starkare. Därför märker portieren klockan 02.27 att röken den sprider sig snabbt. Han springer upp för trappan förbi ett par elddörrar. Men han stänger dem inte. En av vakterna har lite bättre koll på brandsäkerhet och försöker ta sig ner i trappan för att stänga till. Men mängden rök var alldeles för kraftig så han lyckas inte. Istället så springer han upp igen och börjar gorma om att det brinner. Men ingen verkar bry sig om att röken väller in på dansgolvet. Eftersom några dagar tidigare så hade någon kastat in en rökgranat på en av skolorna. Så de trodde det var falskt larm. Vakterna och personalen de försöker ju förgäves att tvinga ut alla som firar där inne. Men studenterna, men de ville fortsätta att partaja.
Man kan ju förstå det, det är ju deras stora dag. Tills det att någon öppnar ett fönster. Röken den väller nu likt en gigantisk flodvåg in i rummet. Och nu blev det panik. Folk klättrar på varandra, trampar på varandra. Fönster de krossas, några hoppar ut, andra kastas ut. Och personalen de lyckas fösa ungefär 70 personer via nödutgången. 180 personer var kvar på hotellet när kaos rådde. 8 hotellgäster som var på sina rum. Personalen på 26 man. Ungefär 150 stycken studentfestare. Sen då när man insåg att det kunde vara farligt, då ville jag hoppa ut. Inferno, fullständigt. Jag bara skrek. Det var hysteriskt. Många av de inblandade, både brandmän och även de som festade, har ju mardrömmar från händelsen. Vill du höra från vittnena själva, vilket jag rekommenderar eftersom det väcker väldigt starka känslor, så jag har länkat P3s dokumentär om händelsen här nedanför. Så kolla in den härnäst. I del 5 dyker vi ner i brandmännens hjältedåd. Brandstationen den låg enbart 500 meter från Stadshotellet och klockan 02.31 så fick de in flera larm. Vid samma tid på Stadshotellet var det fullkomlig kaos. När de nådde fram till hotellet då vid 02.33 så hade de en bemanning på 9 brandmän och 2 befäl. Och brandmästaren Göran Kilhage, han vittnar om händelsen. Jag såg folk som hade utrymt fastigheten och folk som var på väg att ta sig ut. Skadade personer låg på gatan och det brann kraftigt både från huvudingången och matsalen. Jag gav order om att slå katastroflarm. 11 man var alldeles på tok för få enligt säkerhetssynpunkt och alla regelverk och sånt. Det struntade de här hjältarna i och påbörjade rökdykningen ändå. Tack vare deras heroiska insats så lyckades de rädda 18 liv till, varav 10 stycken personer låg medvetslösa. Redan vid klockan 3 så hade civila brandkår och polis lyckats släcka tillräckligt mycket av branden för att en andra rökdykning skulle vara möjlig. Nu hittades offren vid baren, vid fönstren och på toaletterna. Totalt så var det 20 människor som omkom i den här olyckan. Men kvällens hemskheter slutade inte här. Tack vare att det var många som hade skadats av fall när de hade hoppat ut genom fönstren. Och andra de hade svåra brännskador. Totalt så var det över 100 man som deltog i det här räddningsarbetet. Varav flera sjuksköterskor, ambulanspersonal, brandmän och poliser. Det som återstår är en ruin i rött tegel med urblåsta fönster och sotade väggar mitt i Borås centrum. Polisens utredning kom fram till att den mest troliga anledningen var att en cigarett hade kastats i papperskorgen under roulettebordet. Det var ett tag sedan jag bytte batteri sist på den här. Som tur är så larmade jag i alla fall när det är dags att göra det. Därför är det alltid skönt att ha ett par extra sådana här batterier på lager så att man inte blir tokig. Mer än vanligt. Men om du bor i ett lägenhetshus, hur bra koll har du egentligen på alla nödutgångarna? Och samma fråga ställer jag om du jobbar på kontor eller ett köpcenter också. Brandsläckare och brandfilt, det kan ju tyckas vara överflödigt. Tills det att det inte är det längre. Några tusen kan rädda liv. För tänk att den här hemska branden på Borås Stadshotell hade kunnat undvikas helt och hållet med ynka 1500 kronor. Hotelldirektören, han hade missförstått den information han hade fått gällande installation av rökdetektorer och automatiska brandlarm. Han hade uppfattat att båda skulle vara på plats den 1 september. Men rökdetektorerna, som skulle styra de här automatiska branddörrarna, skulle vara på plats den 1 maj samma år. På grund av missförståndet så dömdes hotelldirektören till ett ganska lågt straff. Villkorlig dom med vållande till 20 personers död. Olyckan den hade alltså helt och hållet kunnat gå och undvikas. Inte bara det, för han hade gott om tid på sig. Och 1976 så hade de gjort en brandsyn och upptäckt 60 bristningar på hotellet. Brandrisk bör tas på fullaste allvar. Det finns en viss vishet med det gamla ordspråket. Lek inte med elden.